Hur många ska vi tro? Alltså, det här är 10 miljoner. Kål på den här. Kommer inte ändå kommer, det kommer om att Det här är det starkaste jag har fått i mig. Alltså nej. Nej, hur är det bra då? All right, ni har förmodligen klickat in på den här videon för att vi två ska käka en väldigt stark hamburgare. Lagom stark. Ja, lagom stark. Det är inget överdrivet eller? Nej, vad var det? 5 gånger starkare än Harakiri-korven. Typ 10 miljoner Scoville hamburgare, typ svart bröd och grejer. Den ser väldigt läskig ut om jag ska bli helt ärlig. Shoutout till Matkoma som faktiskt gav oss video det, men ändå säga. För vi såg ju när de käkade hamburgaren och det såg helt sjukt ut. Och vi tänker att vi är också ganska coola och kan käka den. Jag tror att det är så coolt. Nej, men du har ju alltid snackat om att du har käkat. Jag älskar stark mat, men det här är ju liksom på nya nivåer liksom. Men Samuel då, han har ju hört det är ganska klen. Han tycker att den här srirachasåsen är astark liksom. Jag vet, liksom. Det. Grejen är ju att du har ju velat käka harakiri-korven i flera år. Men det har aldrig blivit av. Nej, för nu, jag vet inte, har han typ slutat med den korven? Eller? Han har nog sagt upp sig. Jesper, vad har du tagit vägen? Vart är din harakiri-korv? Jag vill inte käka den, men jag vill. Vart är den? Vi är i alla fall i Göteborg just nu. Vi ska testa och käka världens starkaste hamburgare. Det vet jag faktiskt inte om det. Sveriges vet jag att det är. Sveriges starkaste hamburgare. Världens har jag ingen aning. Jag kanske skriver världens i titeln bara för att folk ska gå in här och bara wow. Det är clickbait. Ja, exakt. Jag vet inte, men det kanske är världens starkaste. Men om den är 10 miljoner skål, den måste typ vara det. Ja, men jag känner också att det är ganska grovt. I alla fall, innan man drar och käkar en hamburgare, vad gör man då? Man drar och tränar. Ja. Så vi ska då träna på ett jäkligt fett gym som heter St. Iron. Vi är i Göteborg som sagt. Så vi tänker att vi tar lite pre-workout. Lemonad PVO. Lemonad PVO. 2 scoops. Är det double scoops? Ja, jag kör double. Alltså jag drack en kaffe innan, men vet du vad? Vi kör. Vi kör en double. Okej. Okay. Cheers. Glöm inte att likea den här videon, prenumerera på kanalen om ni är nya. Och smälla en kommentar också. Smälla en kommentar, det är alltid roligt med kommentarer. Ja. Nu fucking kör vi. Ni vet när man bokar en Uber, det står att den kommer om 2 minuter. Två minuter. Och det har gått typ en kvart nu. Och han är här om 5 minuter, står det. Den känslan ligger rätt nice ändå. Problemet är att han har kört i Sintra här i GPG. Han åker ut och snör runt. Han åker ut och snör runt. Vi ska fråga ut honom. Vi ska fråga. Ja. What's up? Yay! Vi delar allting. Vi delar kronor bara. Är det ska jag bara. Det är ju Victor Lexell på nu på högtalarna. Ja. 2020 man. Ja, det är 20. Man, han är nej, 2021, han är banger man. Det är banger. Marum som dig utan att andra. Du kommer se på mig. Fan, är det mycket körningar idag eller? Nej, det är helt. Det är lite alltså. Januari. Januari, ja. Ja, och det är löning. Ja, när är det? Imorgon. Imorgon? Ja. Oj. Fan, då är det kanal. Då ska jag fan inte bo där på exet. Ja. Det går inte. Man, du får hänga med på passet där. Pumpa dig till bicka med oss, för fan. Men, vad fan. Hur har kört många körningar fram till nu eller? Igår var det lite bättre. Ja. Ja, men det är folk som är ute och myser med varandra och tar taxin hem liksom och grejer, du vet. Är det mycket körning idag? Nej. When I was born in Brighton, you know. Yeah. You born there? Yeah. You born in Brighton? No, I'm not born there. You know, I lived there for like 3 years and you know, oh my god, the ladies there, like, oh shit, they are crazy. Whoa, they're looking real good. Yeah. You know, what I did there, that's something that I'll keep. Jag vet att jag frågade innan, men det är lugnt då alltså. Ja, det var det. Ja, det är så. Ja. Har du gått nu? Tjena! Hej, vad sköt om dig? Ja, han var rolig. Han var rolig som fan. Det är riktigt sköning alltså. Det var fan värt att vänta den där kvarten alltså. Helt ärligt. Så nu ska vi dröja och klara på St. Iron. Jag har hört att det ska vara riktigt bra gym. Ja. Vi har sett några legender borta. Ja, det är ingången där borta. Okej. Max, som fan att du påminner mig. Satan, vilket gym! Nej! Alltså, ni som kan gym och grejer, säg till mig att det här är... Wow! Det här är fett! Tja! Det här är... Alltså, det här är helt sjukt nice! Jag finner inga ord alltså! Ja, det är... Hög musik, nice musik! Förmodligen copyright, men det får bli gulmarkerat! Ja, det är gulmarkerat video då! Vi har en riktigt nice bänkpress här bakom oss. En tävlingsbänk om jag ska vara specifik. Det är väldigt hög musik. Högtalet här. Men så vi kommer behöva sätta in lite musik här i videon. Så det blir B-roll så att säga. Men bänkpress står på schemat. Jag är taggad. Hoppas ni är taggade. Nu flyger vi. Let's go.
dynamite though. I know they cheat girls, but they make me feel alright though. Balance on the beam, meditation is a tightrope. Yeah. I said I don't think I can do it, but I might though. I know they cheap thrills, but they make me feel alright though. Balance on the beam, and temptation is a tightrope. Just dangling my feet, meditating, smoking light joe. You tryna hold on, then you need to learn to let it go. You're more gone when you worry about the antidote. Baby, I just fall apart, breaking down is more than you are. Think I need to reboot, got me searching for the manual. Whatever you want, it's whatever you want. You could turn up with us until we break up the notch. And all the secrets I got, I know I showed you a lot, so don't put me on the spot. Girl, you say you want the way, so what's the hold up? Girl, you know I hate it being by myself. Why you act so distant when I try to show you love? I'm falling instead of stagnant. Fluids, I feel miraculous. Regretting all my decisions. When my mental is finally back again. It's only us against the world, can't let us stop us. Same boat, we won't let the water rock us. Like high, Haley, mine and Spacey, nice to me, yo. You could ask me if I'm high, maybe I is lazy. To the light to see you. Hey, niggas make a leg, then they swear they creepin'. And I'm solid for K, the gang, no sex trippin'. Bullet shit from the gun, you better spank 50. And no bullets in the man, we let the club empty. Det är liksom free for all, jag tror alla här får styra musiken själv. Så nu är det ledigt, så nu kör vi. I'm from the dirty side, the bottom, yeah, the bio. Red slime, gray Balenciaga, sat the bottle. Hey, better shoot up on his head, now he doubtful. Bullets, they gon' knock off his dress, call him Kyle. I'm from the dirty side, the bottom, yeah, the bio. Red slime, bänkpress, sned bänkpress. Nu går vi till flux. They gon' knock off his dress, call him Kyle. Got a fuck up, push it on you, I don't love myself. Got a silence up on the Glock, I'm moving still. Let's get it to my take advantage if I go and ask for love. Hey, niggas make a leg, then they swear they creepin'. And I'm solid for K, the gang, no sex trippin'. Bullet shots from the gun, you better spank 50. And no bullets in the man, we let the club empty. I'm from that dirty side, the bottom, yeah, the bio. Red slime, gray Balenciaga's at the bottle. Hey, better shoot up on his head, now he doubtful. Bullets, they gon' knock off his dress, call him Kyle. Alright, vi har tränat klart nu. Det blev typ tre eller fyra bröstövningar. Två axelövningar. Så det är nice. Genom det passet, vi körde ganska intensivt. Så, men det är bra pass. En 10 på 100 bänk och så vidare. Jävligt bra. Nu är det faktiskt dags att dra vidare. Jag tror vi alla vet vad vi ska göra. Det pirrar lite i brallan nu kan jag säga. Man är lite... Ja, man är lite konig. Alright. Här har vi det. Stockyard... Heter det? Vad heter det? Stockyard Burger. Så är jag fel nu? Stockyard Burger Joints. Väldigt coolt namn måste jag säga. Så här inne har de då alltså en av världens starkaste hamburgare, om inte världens starkaste hamburgare. Den här hamburgaren ligger på 10 miljoner i Scoville-skalan, vilket är helt sjukt. För er som har koll på det, eller för er som inte har koll på det, vi berättar lite nu. Harakiri-korven, den berömda Harakiri-korven, ligger på 2 miljoner Scoville, och den får folk panik av. Den här är på 10 miljoner, jag tror inte folk förstår. Vad ligger en chili på, eller en habanero? Jag är inte helt säker, men 30 000 tror jag en chili ligger på. Och vad ligger en habanero på? Är det 100 000? Okej, så tabasco, ni vet en vanlig tabasco som typ alla testar. Den ligger mellan 30 000 till 50 000 Scoville. Och det här är 10 miljoner Scoville. Och grejen är att den här hamburgaren har flera olika typer av starka såser. En som ska sitta i lite kortsiktigt, en som sitter i väldigt länge. Och den är liksom din mördarburgare. Jag vet inte, alltså så här, jag gillar inte stark mat. Jag har svårt med Kina mat som är stark, liksom thai mat, typ sweet chili typ. Nej. Ja men okej, nu överdrev jag lite, men alltså du fattar vad jag menar.
Jag gillar inte sriracha till exempel. Det går inte för mig. Det tycker jag är jättejobbigt. Hur tänker du? För du har fan varit lite kaxig om det. Jag har varit kaxig. Jag kan säga så här. Jag har läst på lite. Det ska handla om att man ska bygga upp en tolerans. Och jag har inte käkat stark mat på jävligt länge. Jag har inte heller gjort det. Det är det. Så jag älskar stark mat. Och det var länge sedan jag har käkat stark mat. Så kanske om jag hade käkat det här förra året hade det kanske varit lite lättare. Men det här året kommer att bli svårt. Alltså. Ja, vi läste ju liksom idag att man ska ha byggt upp det här under en veckas tid liksom och käka så mycket stark mat varje dag nu fram till dagen det är dags. Men vi har inte gjort det enda. Det är inte pris. Vi har gjort chili-nötter igår. Vi har käkat chili-nötter i natt. Vi får se vad som händer där inne. Men en tandpetare ska i alla fall smaka på tycker jag. Ja, men det tycker jag. Det har jag sett att det gör man. Det gör man. Fy fan. Ja, vi går in och kollar vad som händer. Alltihopa, lägg tillbaka i min hand. Kan jag få något att dricka efter? Ja. Hur många Scoville tror du? Alltså, det här är 10 miljoner. Det här är 10 miljoner. Nu kör vi. Så får ni avgöra om ni skål. Pallar med den. Skål på den här. Kommer inte än, det kommer. Det kommer komma. Jag måste dricka nu. Han gick ut. Det som var illa här nu. Det här är sjukaste. Det här är sjukaste. Det här är sjukaste. Nej. Vi sitter härifrån upp till huvudet. Folk kollar på oss. Tja. Det här är starkaste jag har fått i mig. Alltså nej. Oh my god. Alltså jag vet inte, jag har inga ord alltså. Jag har på riktigt inga ord. Nej, jag tror inte folk förstår. Jag tror inte folk förstår. Jag somnar bort i munnen. Min mun. Jag känner inte min tunga. Nej, jag vill inte prata. Prata andetag med munnen, det känns bättre för stunden. Vi har testat tandpetan. Det har gått typ, jag tror det har gått en kvart ungefär. Jag är helt återställd nu, det tog ungefär 10 minuter en kvart. En pizza ungefär, tills man kände sig alltså normal, inte normal men alltså ja, nu känner man så här typ som man har käkat thai precis. Ja. Efter en kvart, typ, ja. 20 min. Ja, exakt. Ja. Men det, jag vet alltså, fan alltså. Jag vet inte vad som händer, alltså. Nej, alltså. Grejen är så här. Vi gled in hit direkt och så snackade vi lite med köket där och grejer. Tydligen är det är många som har testat på det här och det har varit ambulanser här, sjukhus. Ja, folk har landat på sjukhus. Det är liksom, man får räkna bort typ 2 dagar efter det här. Det är lite som när man ska ut på klubben, man får räkna bort liksom dagar på grund av att man är baked fast det här är starkt liksom. Ja, det är lite, jag tror det här är värre än att vara bakis. Jag tror det är lite värre än att vara bakis. Så, och grejen är, jag ska ju liksom hem till Stockholm, tåg efter det här. Och du ska hem. Ja, och du har liksom också typ, och, du har en timme hem liksom. En som jobbar här då avrådde då Samuel att inte ta tåget. Så vi funderar liksom, blir det en hotellnatt liksom bara här för att ligga och dö typ. Eller ringer man 112 och hoppas på att en ambulans kommer. Jo, vi har ju gratis hotellnatt på sjukhuset. Vi har ju snackat om det i flera månader. Och sen har det inte blivit av bla bla. Sen ringde Samuel mig igår. Nej, i förrgår. Ja, det var typ igår. Nej du, ska vi ta den här början eller? Ja men vadå? Ja, jag kom från Stockholm hit. Vi har gymmat och vi har sitter här och planerat. Nu är vi här. Vi kan inte banga nu. Ja. Eller är det början? Alltså jag känner lite så här. Man är helt galen om man klarar hela början. Efter jag har testat den här tandpetaren. Jag säger bara så här, hatten av till matkoma. Big fucking shout att nej, matkoma är odjur. Jag tror inte folk som kollar på videon fattar hur starkt det var på tandpetaren. Och det låter så sjukt att säga en tandpetare. Men, alltså det där var det sjukaste jag har testat. Nej, det här är det sjukaste känslan. Det är som att, jag vet inte. Det kickar in så här, om och du är helt alltså, nej, mina ben skakade. Jag skakade om benen, mitt hjärta slog i 200 och det här är en tandpetare. Ja, alltså så här, jag tänker typ, om man får ner ett bett liksom. En bra tugga, kanske halva början, det är... Halva början? Tjena, hej! Nej, vi ska fundera lite, vi får se vad som händer. Ni kan ju inte banga nu, grabbar. Nej.
Men jag åker till Göteborg, du måste ju äta den. Man eller mus? Man eller mus? Är man en mus då kanske? Var det Sean Banan som sa så här? Ja, jag vet inte. Man eller mus? Alltså det är jävligt bra motivation som sitter där. Ja, du är ett odjur alltså. Du har haft magsår under en av de närmaste dagarna. Skriv inte på, för ni åker in på akuten med. Ja, jag har haft magsår. Nej, inte Nej, men bara så ni vet om det. Är det någonting, någonting inne i kroppen som ni vet om? Som ja, nu kan vara att ni löser många vad som helst. Skriv inte på. Det är där vi är. Alltså, fan, jag blir lite rädd efter den där tandpetaren. Alltså. Men nej, grejen är så här. Jag har bara så att allting är sagt. Jag har haft ett fall här innan. Där frun har fått springa ut och hälla vatten på kroppen. Att ha ökt temperaturen i hans kropp. Kom upp och det var tredje starkaste så. Så den här var inte ens i närheten på det ni kommer ge. Var inte det här starkaste? Nej, jo, det är ni, jo, men det är den personen och den tredje starkare. Och hans kroppstemperatur kom upp i så hög värme som var tvungen att hälla vatten på honom. Ja, jag känner fan att ni kan bli lite varm. Lite vatten är bra när ni dricker den innan maten så ni får i lite vätska. Och sen föreslår jag resten av kvällen, dagen, att ni håller lite mjölk eller yoghurt i glass. Här har vi lite papper. Jag börjar köra 4 januari 2020. All right, så vi beställde in en varsin vanlig burgare nu. Jag tog en bara majonnäs burgare liksom, nice, ostburgare. Anton, vad tog du? Bacon and cheese. Bacon and cheese burgare, så vanliga burgare och lite pommes för att bygga upp en liten grund i magen. För just nu har vi bara käkat frukost. Klockan är 3:30 på dagen så det känns typ så här. Det är nästan tomt i magen och så kommer det ner den där 10 miljoner Scoville i kaggen och bara snurrar runt där. Det känns lite läskigt. Så man vill ha någonting som bara en liten brandvägg liksom. För jag menar, typ som fyllan. Vet så här, man äter någonting innan man dricker alkohol så blir man inte lika full. Ja, i alla fall. Så vi väntar när burgaren kommer bli jävligt nice. Ostburgare med lite majonnäs och karamelliserad lök. Pommes. Här har vi en, jag vet inte vad det är för dressing. Eller dipp menar jag. Jag var inte stark. Min var det. Jättegott. Hallå. Men, det här är lite utifrån det vanliga. Mm. Det här är ju inte smashburgers. Så att, nej, det här är lite annat typ av burgare. Jag måste bara säga, big up till de här bröden. Alltså, de här bröden var, alltså... Vi snackade lite om dem innan. Men väldigt nice bröd. Alltså, det är ju en viktig grej i en hamburgare. Vi kollar vad han går för. Oh, jävlar, här var bra. Jävlar gott det var. Bra. Riktigt bra hamburgare. Vi ska avnjuta den här. Bli lite mer nervös inför den starka jäveln. Skål på er. God jul. Och gott nytt jävla år. Jag kan säga så här. Vi får se vart vi kommer. Jag är kaxig och säger att jag är bra på att käka stark på. Men när det kommer till det här, det är helt... Vi är uppe i nya galaxer. Kommer ni ihåg på Vintergatan när vi var små när man kollade på det? När 555 kom där liksom. Det här är på de galaxerna alltså. Det som jag tycker är det jobbiga med hela, det är att folk som kollar på videon, de förstår inte hur starkt det är. Jag tror det. Det kanske är någon som förstår. Det är någon säkert som har testat och testat jättesarkt som kanske kan förstå. Men det ser alltid så mycket lättare ut på YouTube. Vi har ju suttit och kollat på matkommande de har varit här. Och jag tänkte liksom, ah, men det ser inte så farligt ut. Ät upp den snabbt, vad är problemet? Men det handlar om att man mår skit i 2 dagar efter. Och folk har, många har ambulanser kommit dit och hämtat folk som mår dåligt. Någon blev så varm i kroppen så att de fick hälla vatten på honom och grejer för att han var för varm. Alltså hör ni, det här är liksom, det är farligt på riktigt. Alltså folk går in på sjukhus, det var senast en vecka sedan någon åkte in på sjukhus. Ja, eller några dagar. Liksom. Alltså det är det, och det är liksom en grej som... Det är lätt att säga nu, fy fan, du käkar på halva. Hands up, hands down eller up. Matkomma är sjuka i huvudet. Alltså det, nej. Efter jag tog tandpetaren, jag har så fucking mycket respekt till alla som har klarat den här början. Ja. Eller bara har testat den helt ärligt. Tandpetaren, respekt till dig som testat tandpetaren. Ja, nej, fucking no joke. Alltså, tandpetaren, det är respekt också. Alltså. Ja, för det var fan farligt. Ja, nej, så vi får se vad som händer. Men vi hoppas på att vi kan smälla i oss en del. Ja, jag ångrar det här alltså. Jag ångrar det. Men nu är vi här. Det finns inget återvändande nu. Du har inte lite råd. Kavla upp ärmarna och bara vara en mall och äta. Jag tror fan också på det. Det är det hårdaste rådet jag kan ge. Ja, okej. Ja, det är uppskattat. Vi känner att vi behöver lite luft. Måste andas lite alltså. Alltså vi har varit här inne nu i en och en halv timme. Ja, en och en halv timme har varit här. Och vi inte ens... Nu beställer vi in början. Ja, nu ska vi börja göra den. Jag vill bara vandra lite alltså. Fan. Mycket skumma grejer för att göra YouTube-videos. Men det här är fan en övergränsen alltså.
Det här går över ribban. Det här går över ribban. Det finns en nivå där man borde säga stopp. Och den har fan passerat för ett tag sedan. Men här sitter vi ändå. Ja, vi ska göra det. Varsågoda. Anton. Jävla vad gott tvålen. Det ser ut som en vilken jävla burgare som helst. Men jag kan säga så här. Såsen här. 10 miljoner Scoville, vilket innebär väldigt starkt. Det här känns helt sjukt. Dock, det är inte svarta bröd. Det var ju svarta bröd innan såg jag ju. Mm. Så den ser inte lika läskig ut. Nej, det är det som är läskigt, att den ser ut som... Tänk. Ni får den här serverad på McDonalds istället. Men nej. Det sitter någon och kollar på videon och bara, åh vad gott mina handen. Det där ser gott ut. Jag är hungrig nu. Ja. Nej, jag hade blivit hungrig att se den här. Jag har lite sås på fingrarna. Den här såsen. Och jag känner runt här omkring alltså. Det är helt stört. Hur fan ska vi ta första tugget? Hur länge har vi varit här nu? Vi har varit i två timmar nu. Och den här grabben har väntat hela tiden. Vi skålar. Nej, chilla lite. Du börjar bli kall. Kan vi få förberett lite mjölk här? Nej, inte du. Nej, chilla. Ja, okej. Det har blivit lite... Okej, när du tar tugget då tar jag tugget. Nej, jag måste verkligen ta det lugnt. Fan asså, jag börjar typ lipa alltså. Nej, nu är vi vid mållinjen. Nu kör vi. Mållinjen, det är för fan... Skål. Du tänker inte skåla med mig. Vi skålar, men vi tar det lite lugnt. Alltså, ta din tugga så tar jag min tugga, okej? Okay? Nej, mitt psyke är så fucking dåligt. Ja, jag märker det. Shit, Anton, det blir inte lättare om du väntar. Alltså. Samuel, okej, vi kör på det här. Nu gör vi det här. Okej. 3, 2, 1, kör. Nu sitter jag på tåget på väg till Göteborg. Det här är inspelat innan jag kom fram till Göteborg idag. Grejen är så här att allt det här är bara ett prank på min polare Anton som kommer käka den starka hamburgaren på 10 miljoner Scoville. Jag klarar inte av stark mat, jag får panik på det. Jag kan till och med ha problem med chiliben, det hör ju liksom nivån. Jag kommer få en hamburgare som ser identisk ut med hans hamburgare. Så han kommer tro att min också är en stark hamburgare. Jag har lurat han i flera månader. Vi har snackat om att vi ska göra det här ditt och datten hur länge som helst. Så att jag är svintaggad och så vidare. Så vi får väl se, jag kommer behöva skådespela som en konung. Och verkligen, shit vad starkt det är, bla bla. Så Anton, förlåt, jag ber om ursäkt. Det är inte hämnd på något sätt, vad jag kan komma på. Jag ville säga liksom, han förtjänar det här typ. Så Anton, sorry, men det här blir jävligt kul. Jag har sett fram emot att göra det här så länge. Jag är en pussy, jag är en fegis. Ingen minns en fegis och så vidare, men det får vara så idag. Det får vara så, för jag kommer inte käka en hamburgare på 10 miljoner Scoville. Hör du det? Den är liksom, harakirikorven är på 2 miljoner. Den här är på 10 miljoner. Nej, det händer inte. Jag äter snabbt. Snabbt, en till nu. Jag börjar äta den till. Och sen tugga inte för mycket bara. Hur känns det som det? Mm! Tugga inte så mycket. Jag har smått en gång. Så om det inne på två, kom igen nu. Det går ju roligt att ha tisrat vatten på slutet. Nej, så om det inne på två tuggor, kom igen. 3 tuggor! Nej, varför? Ska jag droppa den? En till. Jag har gjort bara bra. Kom igen. En till, ta det. Du kan det. Är det starkt? Du kan inte något. Jag droppar den. En tugga. Nej. Jag fick ju piss mycket sås. Tryck då. Jag kan inte.
Jag vill så mycket sås i min mun samtidigt. Jag har ont i magen nu alltså. Nu krampar min mage. Det gör ont. Det bara drar ihop sig. Fan alltså! Den ligger här nere. Här nere ligger. Och det gör så ont. In och bara ta ett bett nu. In och ta ett bett som jag gör, man. Kör då! Den där har ingen sås på sig. Den där... Hur går det? Vill du ha lite mer mjölk? Hur fan gör det? Jag kan inte äta. Jag brukar vara bra på sånt där. Nej, gick inte. Tror du jag tänker ta en tugga nu eller? Nej. Ni får kalla mig mes om ni går hit och testar tandpetan. Sådana trycken. Det är ju besvikna. Nej. Du tog ingen sås på hans. Du kommer fan spy då. Ja. Nej. Men det var du tuggade på din så himla mycket. Jag tuggade piss mycket, jag kände verkligen. Det var barbecue på min hamburgare. Nej. Fucking... Nej, jag svär på allt alltså. Jag visste att du skulle göra sådär. Du vet, jag har ju ont att göra i min mage nu. Vänta, kör du tandpeta? Han kör tandpeta. Jag ska göra det för din skull liksom. Ja, nu bara för att... ska du... Du kommer ångra det alltså. Ja, den är stark. Men inte så farligt. Det smakar alltså som lite tång och vänta. Lite sushi liksom. Nu. Det här tar vi inte mer vin för folk ska förstå att det är så jävla starkt alltså. Kom med tårarna. Tårarna kommer. Nej. Tårar kommer aldrig. När planerar vi det här? Typ i förrgår alltså ringde sommaren med bara du jag har värsta idén. Vi satt precis och sa man inte på pranka och sånt där. Nej, det sa vi inte. Eller har vi sagt det? Jo. Jo, bara ej, man borde göra en prank på det här. Ja, jag blev besviken på mig själv när jag klarade ett bett. Jag blev fett besviken på mig själv, men jag tror jag fick mycket fucking sås i ett i det där bettet. Mycket fucking sås i det där bettet. Och jag kan säga så här. Min mage, nej, nu efter tandpetan så stimulerar jag, nu min mun domnar bort. Men det gjorde inte ont så mycket i munnen, men nu gör det helt sjukt i magen. Det är helt sjukt i magen. Alltså, om man får kalla det så här. Nej, jag tänker inte ens säga ord, men det är... Det var det tufft. Ja, den vet nu. Ja, den är stark. Är det tårar? Glädjetårar. Jag vet. Att om en timma i min mage, jag håller på att bli värre och värre nu. För magen, den har ju landat precis i magen nu. Och jag har ont i magen. Det enda jag har att säga. Det är... Att matkomma är... Folk får säga vad fan som helst. Matkomma får tjäna all cred i hela världen. De måste ju vara plås på det här. Ja, nej. Ja, vem som helst kan inte göra det. Men nu är det faktiskt ingen fara längre. Jag har helt återhämt till mig. Men du gillar säkert. Ja, fast det tog bara en minut. Så jag vet inte vad du går och gnäller. Det är ont. Men vänta tills det kommer i magen. Ja. Det kommer bli jag varm. Jag känner faktiskt att det är lite magen. Det kommer bli jävligt varm i magen. Ja. Var det dåligt av mig att ta ett bett? Ja, lite dåligt tycker jag nog ändå. Du sa ju ändå tre bett. Jag var helt spikad, jag ska ta minst tre bett. Nej, den kickade typ inte fort. Jag vet inte vad det hände, men det typ gick ner i kagga. Jag kände så verkligen bara... Här är vi, hur mår vi? Jag vill bara hem och sova. Jag kan säga så här. Tändstickan, det var det värsta med typ halsen och typ munnen. Men i kaggen just nu. Alltså till föreställ, det finns inte, alltså det är inte ens, när ni tänker så här tabasco starkt, det är inte ens samma sak. Det här är liksom kemiskt gjort typ alltså. Ja, det är det. Det här går inte att, det finns inte i det. Det gör alltså något enormt jävla ont i min mage. Det känns som fucking lava. Jag vet inte, alltså magen, det gör extremt ont. Du har lava din kagge. Jag har lava i min mage och jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, jag är besviken, jag är besviken på att Samuel prankar mig. Alltså så här, jag känner mig skittaskig, jag känner mig som världens taskigaste jävel alltså. Jag tror jag aldrig har varit så elakt någonsin. Nej. Och det mesta jag kan säga här. Ja, jag säger förlåt, jag måste bara säga det, förlåt. Ja. Är det okej? Okay? Ja, det är faktiskt. Men jag kan säga så här. Det var en rolig grej. Jag kan säga så här, om Jesper fortfarande serverar sin harakirikorv, då gör ju nu jag på harakirikorven utan prank.
om den här videon får 10 000 likes. Nej, 20 000. Den kommer inte få 20 000. 15 000. Den kommer få, vi säger 10k. 10k. Får vi de 10 000 likes, då kör vi tillsammans så. Ja, det alltså en korvbar. Ja, och den är 5 gånger så lätt tydligen. Ja, fast det är mycket mer sås på den. Ja, men alltså. Okej, jag säger så här. Antagligen kommer folk skriva så här. En tugga. Dra dit och testa en tändsticka. Dra dit och testa tändstickan. Och testa början om du vågar det. Länka till deras hamburgerstrang i beskrivningen. Den finns bara i Göteborg, så är du där. Testa, du måste vara 18 år gammal också. Ja, du måste skriva på ett kontrakt. Ja. Så att sen kan vi snacka efter det. Ja, så jag kan skicka DM eller något sånt där om ni skulle göra det. Ja. Det hade varit kul att se. Annars så säger vi tack och godnatt. Så här är vi ut, för jag ska hem och gå och lägga mig nu. Tack och godnatt.